Jaha, då blir det tester då. Det ska bli roligt. Tre gitarrer klara, en björktopp och två grantoppar. De här tre gitarrerna har fått likvärdiga behandlingar, eller vad vi ska säga. Alla har fått X-bracing och alla har förstärkning i halsen med kolfiberstav och alla har fått pinstall. Så en björk och en gran har stall i valnöt och en av grantopparna har stall i rosewood. Och det är väl typ det som är skillnaden på dem. Nej, just det. Björktoppen har också Wagnerband i greppbrädan. Medan båda grantoppsgitarrerna har Jeskar EVO-banden, de här guldbanden. Så det här testet, det går ut på att jämföra en gitarr med en björktopp mot gitarr med grantopp. Och där kanske jag ska vara tydlig och säga, alltså toppen är det här, är toppen. Det är locket, om man ska säga. Den framsidan på gitarren. Det här är gjort av, det här är gjort av björk. Och de andra gitarrerna har det här locket gjort av gran. Ja, men vi spelar upp testet först och sen så följs det av lite analys och mina egna tankar och funderingar. Ja, jag tänkte dra igenom lite hur vi har gjort och vad som används. Samtliga inspelningar är gjorda i mitt musikrum. Vi kör tre mickar, dels denna blues som är riktad mot stallet på gitarren. Sen så har vi en cigarrmick som är riktad på 12:e band mot ljudhålet. Och dessa mickar sen panorerar jag halvvägs höger vänster. Och sen så har vi även en rörmick som hjälper till att fånga ljudet som gitarren skapar i själva rummet. Alla mickar är på hela tiden. Mikrofonerna nära gitarren går direkt in i ljudkortet och sen in i datorn. Och rörmicken har ju den här extra strömboxen, eller vad vi ska kalla det. Och just det, där ska jag säga, den har jag inställd på mitt mellan djure och rundtagande. Men den åker i alla fall in i en preamp för den behöver lite mer förstärkning och sen in i datorn. Sedan är jag i vanlig ordning medveten om min position, distans och anslag vad det gäller spelandet för att samtliga gitarrer ska få samma förutsättningar vid de här inspelningarna. Genom testet förresten ska jag säga kommer det finnas en EQ-analyzer i bild som visar vilka frekvensen gitarren spelar. För att veta vilken som spelas visas även bild och text. Först ut kör vi lite harvande med ackord. Nu kör vi lite ackord som får ringa ut. Och nu lite fingerstyle blues. Och vi avslutar med en lick. Jag måste smyga in lite reklam här också. Om ni gillar det jag gör och vill stötta mig så glöm inte att gilla, dela och subscriba. Och vill ni stötta mig ännu mer så lämna gärna in era instrument i min verkstad. Jag lägger här upp en länk till min hemsida där man kan gå in och titta på lite priser och tjänster och kontakt och sådär. Jag lägger även en länk i beskrivningen.
Ja, det var ju intressant. Då har vi lyssnat på skillnaderna på de här olika gitarrerna. Då tänkte jag att vi ska titta på skillnaderna rent visuellt. Till det använder jag en plugin i Logic som heter Match EQ. Den kan på ett enkelt sätt visa skillnader på frekvenskurvor. Oj, det var svårt att säga. Ja, det funkar så att först så spelar man upp instrument A och sen så spelar man upp instrument B. Och så får man fram ett resultat vad du behöver göra med instrument A för att det ska låta som instrument B. Det är principen med den här pluginen. Ja, det ska jag säga också. I den här pluginen så kan det ibland se lite konstigt ut i, ja, speciellt i basomfånget när vi snackar gitarrer under 50 Hz. Normalt sett så har ju inte gitarrer något omfång under 50 Hz. Och då blir den här pluggen lite bananas och den gasar på det helt enkelt, för den fattar inte bättre. Så bara ignorera det som är under 50 Hz. Ja, här ser vi en graf som är från harvandet, eller där som jag skrev chords. Och här kan vi se skillnaden mellan grantopp 2 och björken. Vi kan se att basen behöver höjas och diskanten. Och det betyder att björken har mer bas och diskant än grantopp 2, men mindre mellanregister. Intressant nog visar även jämförelsen mellan grantopp 1 och björken ungefär liknande resultat. Dock inte lika entydigt, men på det stora hela detsamma. Björken har lite mer bas och lite mer diskant och lite mindre mellanregister. Ja, och liknande resultat håller i sig även på de andra spelstilarna, eller vad vi ska kalla det. Dock inte lika tydligt kanske som vid själva harvandet. Ja, mina tankar då. Jag skulle säga att björken är lite mer skopad. Den är lite renare på något vis. Det får man att tänka på till exempel en clean Fender-stärkare som är väldigt, den brukar man säga är lite skopad. Den har inte så mycket mellanregister, men den har mycket bas och mycket diskant som gör att det blir ett väldigt klart ljud. Samtidigt finns det lite mer värme tack vare mellanregistret i grantopparna. Om man tycker att björktoppen är dålig för det här då, för den inte har den här värmen. Absolut inte. Å andra sidan så tycker jag ju aldrig att något är dåligt. Finns det ett ljud så finns det alltid något sammanhang där man kan stoppa det här ljudet. Och det passar jättebra. Men vad det gäller björktoppen så tycker jag inte att den är svårplacerad. Så jag tycker inte att den är förtjänt av det här dåliga ryktet den har. Jag kan tänka mig flera användningsområden där man vill ha en gitarr med lite bredare ton och skopat mellanregister. Ja, det mest självklara är ju en duo. Att man har... Att björktoppen spelar tillsammans med en gitarr som har lite mera mid. Då kompletterar nog de varandra väldigt bra. Men, vad tyckte ni? Kommentera gärna era tankar och vad ni hörde och vad ni tycker är skillnaden mellan gran och björktopp. Vilka sammanhang ni tycker att den ena kanske passar bättre än den andra eller tvärtom. Det var allt för denna gång, så glöm inte att gilla, dela och subscriba. Ha en bra dag!